Jaha, vad händer idag då? Så mycket tar du upp då? Okej. Tack. Jaha, det kanske är någonting man kan åka på. Det brukar alltid finnas något intressant. Det är ju någon tävling, hybridstafetten. Det ska hon skulle ansöka. Hallå? Hej mamma. Hallå? Jaha. Nej, men det går ju inte. Jag måste vara hemma om det ringer. Ja, mamma. Ursäkta, ja. Är det sant? Nej, är det sant? Får jag? Är det sant? Skiva? Är det någon som har skiva? Ja, tack. Kan man. Det är bara att köra, där står bilen. Ja, tack. Lycka till. Tack så mycket. Tack.
Wow, vilken bil. Ska vi testa att starta den här? Vilket ljud.